Nej, vi tycker liksom att enough is enough med eftersom Sverige är världsbäst i att exportera vapen per capita och att det då är och sen så har man mage och liksom går och säga ajabaja till andra människor eller till andra länder. Så att vi kände att nu måste det, med det här med vapenfabriken i Saudiarabien och liknande. Så att vi tyckte att nu är det dags att göra en sån här manifestation. Vi ska jubla som om den svenska exporten helt och hållet har upphört. Som om Fredrik Reinfeldt faktiskt stod och bad om ursäkt. Vi ska jubla som om Stefan Löfven fick skämmas för att han har gjort stridsvagnar i hela sitt liv. Nu vill vi höra er jubla. Hallå, jag heter Juan, kommer från Chile. Jag kom till Sverige för 36 år sedan. Och när jag kom hit, det första jag lärde mig att Sverige var ett oberoende, opartisk land som inte blandade sig i olika krig i världen, som inte tog parti. Det var neutralt. Det var det jag lärde mig. Och för att jag förklarade mig neutral, trots att jag inte var det. Och för att jag fortfarande uppfattar mig som ett neutralt land, trots att jag aldrig har varit det. Jag, Sverige, vill av hela mitt hjärta be om ursäkt för att jag fortfarande exporterar vapen till diktaturer och för att jag säljer fräschetig ammunition och mutar fattiga länders regeringar att köpa våra vapen och för att mitt granatgevär heter Carl Gustav. Jag, Sverige, vill av hela mitt hjärta be om ursäkt för att min statschef, min statsminister, min regering, min riksdag, min stat och mina fackföreningar, alla är involverade i vapen. Så användes det svenska granater för att stoppa proteströrelsen där. Samtidigt som Tolgfors hävdar att han lär ut demokrati gör försvarsminister till ett pinsamt jippo som bör avgå med omedelbar verkan. Nu kommer vi göra så här, nu kommer vi röra på oss. Nu kommer vi alldeles strax börja gå mot medborgarplatsen. När vi kommer fram till medborgarplatsen så kommer vi genomföra det som kallas en die-in. Ni kommer höra en signal från mig. Då plötsligt så dör vi allihopa och ligger på marken där. Och då kommer det vara så, då kommer man ligga en stund och så kommer vi försöka förklara för alla människor som är på medborgarplatsen och tänker så här: shit, vad är det här för någonting? Då kommer vi förklara att det vi gör nu, det är att vi visar konsekvenserna, de yttersta konsekvenserna av den svenska vapenexporten. Det vill säga att helt vanliga människor, som du och jag, dör på helt vanliga platser, som typ ett vanligt torg, hela tiden. Liknande nästa lördag på Södermalmstorg. Det är samma sak, samma mål. Vill ni vara med så kommer vi göra någonting lördagen efter det och lördagen efter det och lördagen efter det. Tills vi känner att nu är alla svenska vapenexporten uppfattar. Längst in! Kolla där borta, det är vackert! Ursäkta, ja. Hur kände du dig att bli död? Jag tyckte det var en intressant erfarenhet. Ja. Att det var en intressant erfarenhet att ligga och vila sig på torget. Ja, men man känner, det känns lite mer seriöst också. Det känns, man kan så att säga, känna känslan på ett mer konkret sätt. Man provar på att ligga och vara död.
så förstår man vad det innebär. Om alla hade varit döda på riktigt. Varför kom du hit? Jag kom hit för att jag ville protestera mot krigen och mot vapenexporten. Jag har alltid protesterat mot krig, ända sedan slutet på 60-talet har jag demonstrerat, protesterat mot krig. Och det som jag tycker är jätteviktigt nu är att jag, eftersom jag är svensk, så är det viktigt att protestera mot att Sverige också skickar soldater utomlands som deltar i krig. Till exempel Afghanistan. Tack. Jag tycker det var jätteroligt. Jag kom för att känna mig... Alltså det tilltalar ju mig. Jag tyckte en kvinna som talade lite innan sa det ganska bra. Man tappar ju lite hunger när man vet att ens egens bröd beror på en annans död. Jag tror liksom att hela den här vapenindustrin lever på den rädslan de själva odlar. Men jag tyckte det var viktigt att visa mod. Liksom just att alla här är ju pacifister och... Kanske inte så många, men vi är starka just för att vi är modiga och vi tror på kärlek som ett sätt att ta itu med varandra istället för att döda de som inte har samma förstånd eller samma idéer. Så tänker du att det är hopplöst? Att det är hopplöst? Att någonting ska... Nej, jag är jättehoppfull. Jag tror att vi är på väg mot jätteljusa tider. Jag tror att... Även om det kanske kan kännas lite desperat att det är så här lite folk här, så tror jag att vi verkligen är på väg mot ljusa tider. Man får inte glömma att det här är Sverige. Och i Sverige så är folk väldigt blyga. Det kräver mycket för att de ska gå ut på gatan. Okay. Varför tänkte du att ha en die-in? Alltså det är väldigt effektfullt. Vi använder oss nästan alltid av die-in. Den här gången hade vi inte, första gången vi gjorde det i Stockholm som jag var med, då hade vi gjort fejkat blod. Och då blev det ännu mer effektfullt för då hade vi kläder på oss att vi, och sen hade vi små plastpåsar, vi klämde dem så att de, så vi alla såg ut som vi är nerblodade. Så att vi tycker att det är ett effektfullt sätt att visa att så här är krig. Det är, man dör. Mm. Och sen tyvärr så riktiga krig så kan man inte gå med en krita och sen så blir man levande igen. Mm. Men det är lite interaktiv med publik. Jo. Så att, och sen är det bra att man förklarar lite innan, för jag vet första gången så det var barn som nästan blev förskräckta för vi hade blod också. Så, och de fattade liksom, de trodde att vi dog på riktigt. Berätta lite om organisation. Om ofog. Organisation. Det är ofog. Ja, precis. Ja. Alltså, det är en organisation som startades för nästan 10. Vi ska fira 10-årsjubileum i år, men i Sverige är det 10 år. Men i Sverige har det bara funnits sedan 2007. För de var nere i Faslane och på andra, i England och i Belgien och så. Men sen har vi dragit igång och det tredje året i rad som vi har varit uppe i Luleå och det här NEAT, det här North European Aerospace Test Range, där man övar på krig. Och då är liksom slogan är krig startar här, war starts here. Och att det är vad jag som tilltalar mig, det är att det är en organisation som är helt icke-våldslig. Ingen våld. Och liksom inga machoattityder, inte alkohol och droger. Utan det är verkligen helt utan våld. Och det tilltalar mig. Jag vill liksom inte gå ut och slåss på... Och det är även verbal, att man aldrig skriker åt polis eller sådana som inte håller med och så. Bra. Okej, vad ska hända nästa? Alltså nu ska vi försöka få att ha en varje lördag. Inte bara alltid organiserat av ofog. Nästa gång så är den här teatertribunalen som kommer att ha det. Och, men på samma ställe då som vi var idag.
Okay. Att man får en, så att folk, ja, man sprider information om det. Ja. För folk tror inte att kriget startar även här. Ja. Har du träffat med några politiker? Jag har inte varit med då. Men det är fler, när vi hade den här, innan vi hade den här stora aktionslägret uppe i Luleå då i somras. Då hade vi en ofog on tour, vi åkte igenom hela landet. Och då var det väldigt många politiker som eller inte många, kan jag påstå, nej. Men det var politiker som vi kunde prata med också. Okay. Men och sen tycker vi det är lite konstigt, man säger att inga vapen till diktaturer. Jag menar vapen överhuvudtaget. Alla dödar, även om det man säljer vapen till någonting som inte är en diktatur för tillfället. Alla vapen dödar.